Jag var på väg hem från skolan idag, men i bakhuvudet fick jag ett slag. Jag blev yr och svag. Han som slog var skolans tuffing Peter. Han var supreme i CS och var minst 2 meter. Han sa, kan du bara försvinna? Mot mig kan du aldrig vinna. Och jag sätter 1000 spänn att jag vinner över dig på NBN. Ni förstår ej ens glatt hur länge jag spelar varje natt. Har studerat varje pro för att kunna bli bäst på CSGO. Jag har sålt min mammas stora hus för att kunna köpa en mus. Jag blev global till slut och det var fan värt varje minut. Peter lät mig fortsätta gå. Och jävlar vad stryk han ska få. Helt gul och blå. Jag öppnade upp mitt CS och joinade hans IP-adress. Och jag kände ingen press. Vi började med matchen. Fick ett HS, ja där satt den. Och han var för långsam. Och ett HS till och jag vann. Ni förstår ej ens skratt hur länge jag spelar varje natt. Har studerat varje pro för att kunna bli bäst på CSGO. Jag har sålt min mammas stora hus för att kunna köpa en mus. Jag blev global till slut och det var fan värt varje minut. Vi är bäst på CSGO. Jag har sålt min mammas stora hus för att kunna köpa en mus. Jag blev global till slut och det var fan värt varje minut.